Nyligen röstades förslaget om att höja åldersgränsen för att få köra A-traktor igenom i EU-parlamentet. Efter omröstningen gick socialdemokraten Helen Fritzon ut och kallade det för ett bakslag. Trots att hon själv röstat igenom förslaget. Hon skrev på X citat ”Det har varit en lång kamp som inte nådde hela vägen”. Ja, vad säger vi om det här, Elias och Daniela? Är det här ett ohederligt agerande från Helen Fritzon? Man, kan ju, man borde ju tycka det i alla fall. Röstar man för en sak och sen beklagar sig över resultatet då kan man ju fråga sig vad var det egentligen man rustade om? Vad var, vad var förväntningarna från Helen Fritsson i de här? Och Vi vet ju faktiskt vad förväntningarna var. Här. Vi har ju flera bilder på hennes tweet här. Vi kan visa hennes, först tweeten hon skrev. Då, då har vi också den här roliga Twitterfunktionen här där, där Twitteranvändare har, har fört fram den här förklaringen till att hon faktiskt ljuger i det här eller ändå försöka upplysa med väljare om, eller människor om att hon faktiskt rustade för det här. Så det är en liten rolig grej. Ehm, ta nästa bild. Hon har också dolt en massa svar här som folk har skrivit på den här tweeten där de ber henne förklara varför hon röstar som hon gjorde, som menar att hon hycklar, som menar att hon ljuger och så vidare. Ehm, och sen nästa bild. Det, det här är det som hon är ute efter egentligen, tror jag. Alla striden är inte över. Kommer SD-regeringen nu stå upp för svenska ungdomar på landsbygden? Ehm, Regeringen har nu chansen att påverka att ta den. Så vad hon är ute efter det här, det är ju att nu har vi baxat igenom det här i parlamentet, men nu ligger det här förslaget om epatraktorer på, på, eller A-traktorer heter det nu, menar. Nu ligger det på regeringens bord, för nu är det ministrarna och regeringscheferna som ska förhandla om hur det här förslaget egentligen ska se ut i slutändan. Ja, för hon menar ju på att genom att rösta för det här förslaget så tas frågan upp på förhandlingsbordet igen och då finns det chans att förslaget inte går igenom. Men hur är det egentligen? Det funkar och är det någon legitimitet i det, det hon säger? Okay. Ja, Uppenbarligen så vill hon lägga över ansvaret på den svenska regeringen Man börjar ju ställa sig sådana här frågor för att man blir helt konfunderad. Det är så absurt, är det här ens på riktigt? Vem är det som har rätt egentligen? Det här är gaslightning nästan på en ny nivå, på EU-nivå. Jag är så glad att folk reagerar och ifrågasätter det här och det är fullt förståeligt att det här brutit det här bråket nu bland EU-parlamentariker och att folk faktiskt bara sätter ner en fot nu. nu för får det vara nog med det här hyckleriet. Liksom, vi hade ju Charlie Weimers med oss på länk i Morgongägget i morse och då försökte han ju ändå ge en, en, en väldigt nyanserad bild och en, en förklaring till eh, Fritzons agerande och att hon, hon då menar på att Socialdemokraternas eh, hantering av, av det här eh, omröstningarna i det här, gällande det här direktivet då, är, och att de röstat ja för det här är att, de, att det är så den politiska processen i EU ser ut och att man, de hade då röstat ja eh, till, den, till det här körkortsdirektivet som även handlar om andra eh, regler som EU ska tvinga på eh, medlemsstaterna nu då. Eh, och att de då röstade ja för hela det här direktivet för att ha en chansen att förhandla ner just åldersgränsen. Men det här dementerade ju då Weimers och säger att det här, det är inte så det går till i EU-parlamentet i processerna där och att det finns andra vägar att gå för att förhandla om förslag och värna sina intressen istället för att gå emot dem. Mm. Så vad signalerar det här? Jo. Det signalerar att Europaparlamentet, alltså europeiska EU-politiken är oerhört komplex alltså för alla inblandade. Alltså, ja. Politikerna kan inte ens vara överens om exakt hur processen ser ut, verkar det som. Det kan ju vara så att Helen Fritzon, hon har stenkoll på det här. Charlie Weimers, han tycker att nej, men det är inte så här man ska göra. Det är ju klart, det är i parlamentet som allting sker. Ja, men... för utifrån det hon säger så låter det som att EU-parlamentet är en helt onödig process och att det kan gå raka vägen till ministerrådet. Ja, men Lite, lite grann så, som att det spelar ingen roll. Alltså, jag måste rusta med min parlamentsgrupp, S och D, mm. som har ja. ha en partipiska mm. eller någonting. För, för det var vad jag förstod av Charlie Weimers är att sossarna inte vill bråka i EU-parlamentet. Ja. Så kan det vara. Alltså då röstar hon igenom det här paketet som du säger att det var. Det är för övrigt också något man kan använda som försvar i det här. Varför röstar man för det ena förslaget då? och så vidare? Men det är för att det kommer i en sorts paketlösning. Mm. Flera direktiv samtidigt. Mm. Och då måste man, som en del av den politiska processen i Bryssel, man måste förhandla med sina kamrater där mer eller mindre. För att kunna, Men jag jag stöder det här förslaget som mm. inte kommer gå, väl, så, gå hem så väl hos mina väljare hemma i Sverige. Men det gör er glada. Och Det här är ju bara ett bevis på, jag tänker inte skräda orden här, men hur, hur liksom oförståeligt EU är. Hela den här EU-byråkratin är så ja, motsägelsefull att inte ens politikerna som är där och jobbar med den förstår sig på den eller hur den ska hanteras. Mm. Eh, mycket, mycket märkligt. Och sen precis som du sa det här typisk eh, vad ska man säga, socialistisk eh, konflikträdsla. Man är så rädd om sina, eh, sina, makt, med sina maktpositioner sina tjänster där och arvoden i EU-parlamentet. Att man inte vill ställa sig på kant, Råka kanske hamna, bli bortknuffad från den här gruppen som man är med i. Och att man helt enkelt klappar med hårs. och inte ta strid för det man faktiskt vill eller det det svenska folket faktiskt vill. Samtidigt finns det starka indikationer på att hon gör det här just för att hon vill skyffla över den här jobbiga frågan på just regeringarna. Vi kan visa några fler tweets som hon har skrivit här. Här har hon skrivit till exempel till som svar på Sverigedemokraterna, som då anklagar henne för att ta ljugit, skriver hon. Som vanligt har SD redan gett upp. Förlorarna blir svenska ungdomar på landsbygden. Och hon menar ju då här att vi har rustat för att ta den här frågan till förhandling. Varför vill inte SD ta den här frågan till förhandling? SD vill ju hellre snarare att frågan skulle rustas ner i EU-parlamentet. Mm. Det inte behöver riktigt. inte ens förhandlas. Varför ska EU bestämma om våra A-traktorer? Ja, det är en fråga man kan ställa sig, om det är den inställningen hon har. Det här. Hon använder det som ett politiskt spel bara för att säga att SD står inte heller upp för svenska ungdomars intressen. Hur ska det se ut när och regeringens företrädare sitter och förhandlar om det här? Det kommer kanske inte gå så bra. Nej. Det kommer vara liberaler och moderater. Och nu kan vara för... Men det här stämmer ju inte ens i och med att SD har röstat emot det här förslaget helt och hållet. Ja, ja men jo, alltså, De du, har ju tagit starkare ställning än vad ja, de har gjort. I, i, parlamentet, I parlamentet ja. Men sen har de gett upp menar Heléne ja, men, och Det här är ju också igen, alltså, den här, ursäkta uttrycket, sosse eller argumentationstekniken då, som de försöker sig på när man ska skylla ifrån sig på alla andra. Mm. Ja, för inte bara äh. Sverigedemokraterna, vi kan visa nästa bild. Ja. Hon gav samma svar till centerpartistisk ledamot här. Emma Wiesner som då sitter för Centerpartiet i Europaparlamentet har redan lämnat walkover. Ett svek mot svenska ungdomar på landsbygden. Det är samma retorik där. Det är liksom ingen skam överhuvudtaget. Jag tror att hon är så övertygad om att hon har gjort rätt eller att Socialdemokraterna har gjort rätt att hon inte ens kan, det finns inte och världskartan att hon ska kunna erkänna att den här strategin då som de har haft i EU kanske inte har varit jätteframgångsrik. Men sen undrar jag också om det kanske kan ha att göra lite med att EU-parlamentarikerna är medvetna om att EU är så pass abstrakt och att folk inte bevakar EU så pass hårt att man kanske kan göra så här på det här sättet. Man kommer någon med det att väljarna ja. förstår ofta inte bättre och det är, inte, det är inget fel på väljarna. För jag förstår inte heller, även om jag bevakat EU till någon ganska rimlig nivå. Ändå. Alltså journalister i Sverige är ju fruktansvärt dåliga i allmänhet på att bevaka EU och förstå exakt vad det är. De kan inte förklara hur de här processerna går till och det kan inte politikerna heller göra bevisligen. Ja. Ja. Nej, men hon, så hon, hon, hon låtsas ju som ingenting och lever sig så stenhårt in i den här lögnen, för det är en lögn och vi ser ju det allihopa. Bara för att jag tror att hon initialt trodde eller hoppades att ingen skulle lägga märke till hur det går till. Nej men Precis det som du säger här också, att jag, jag pluggar Europa, eh, programmet och har gjort det i tre år och jag tycker fortfarande, jag vet inte om det säger mer om mig eller om skolan. Jag tror inte du gör det. Här. Nej, men det, alltså det är väldigt svårt att förstå sig på. Mm. Verkligen. Men vi har ju sett det här tidigare när det gällde ja. tvångsrenoveringarna. Ja. Vad var det som hände då? Precis. Ja, jag skrev faktiskt en artikel om det på nyhetsbyrån. Vi kan ta upp den här rubriken. Då hade ju SD anklagat, återigen anklagat Socialdemokraterna för att vara förbannade lugnare i frågan om det här renoveringstvånget. EU vill ju tvinga alla husägare i hela Europa att renovera sina hus för att möta en viss vad kallar man det, utsläppsstandard, ja, klimatklass. Det. Ja, miljöklass, så kallas det. Miljöklass. Och det, skulle ju inte, det skulle ju kosta att svenska husägare en halv miljon kronor vardera och mm. svenska samhället 600, uppemot 600 miljarder kronor totalt. Det här var ju något som förstås när det full. Det blev ju faktiskt ganska så urvattnat i Europaparlamentet vad jag förstått. Så då, tog ju, då firade ju Socialdemokraterna det här som en seger. De nu, jublade. De jublade. Nu, har vi, nu har vi stått upp för svenska husägare. Vi har räddat den svenska ekonomin och så vidare. Men de hade ju röstat för det här förslaget i sin helhet. Och det var ju anklagelser från Sverigedemokraterna i alla fall. Då. Men... Nej, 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 det var inte några anklagelser utan det nej, var men... så. Jag intervjuade, när det här var på tapeten ja. förra året så intervjuade jag Charlie Weimers om det här. Jag hade, var även i kontakt med eh, Villaägarna eh, och eh, det, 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 fan, det, det Socialdemokraternas syn på det hela var för. Det var, det var inte någon, något eh, tal om att det här skulle var ett förslag som skulle röstas ner. Och de gjorde ju inte det, de röstade ju för det också. Men sen firar de när det ändå ja, Den frågan kan jag inte jag svara på, hur man kan fortsätta med det här eh, hyckleriet. Men det är ju fegt. Det är verkligen fegt. Det, det, är, alltså, det är ju fegt, men de, de körde ju faktiskt samma strategi då som de gör nu. Alltså De menar att nu hamnar det här på förhandling. Så de verkar verkligen vilja satsa på det här. Vi får upp det för förhandling och där kan vi göra riktig skillnad. De vill inte göra det i Europaparlamentet, för de vill inte stöta sig med sin partigrupp. Men det som... vad jag förstår som, som, nu är jag verkligen inte EU-expert, men det här var ju också något som Charlie eller försökte förklara, var att, att tittar man liksom rent ja, inte statistiskt, för jag tror inte att det finns någon statistik så, men om man tittar på hur det har gått till i vid tidigare beslut så är det ju väldigt sällan som ett, ett beslut ändras i sista ja, instansen. Ja, det händer, men det är väldigt sällan. Alltså, det finns ju när, Europa, när EUs regeringschefer och ministrar samlas för att fatta de här gemensamma besluten där man ska förhandla om de här frågorna, då passeras alla de här frågorna 90, ungefär 97 procent av gångerna, så röstar mm. alla ja. Det är 3% procent av gångerna som det faktiskt blir någon form av tvist mellan länderna, att någon faktiskt röstar nej. Men det här med tvångsrenovering, vart föll den? Var det i EU-parlamentet eller i ministerrådet? Det var i Europaparlamentet tydligen. Var det. Men Socialdemokraterna, försöker ju vinna något på det här. De tänker så här, nu, nu skyfflar vi över det här på Sverigedemokraterna. Det verkar ju vara deras strategi. Ja, sen om man kan vinna någonting på att ljuga, det vet jag inte riktigt. Ja, det är ju, Politiker brukar göra det. Så det... Ah! Ska inte underskatta. <laughs> ja, ja, nej, jag, jag tycker att det här är ett eh, bevis på att man absolut inte ska ha något förtroende för Socialdemokraternas Nej, arbete i EU-parlamentet, eller EU för den delen också, men det är ett annat program. Ja. Ja, men vi får se vad som händer med A-traktorerna nu då, framöver. Ifall, ifall det faller ner i ministerrådet. Precis som sossarna har sagt eller Precis. ifall de har ljugit och haft fel. Mm. Ja, men tack för era analyser och tack för att ni kollar på Riks.